God kväll och välkomna till Sena ABC. På grund av budgetnedskärningar så kan SVT tyvärr inte längre erbjuda en riktig nyhetsuppläsare. Däremot får de se en stillbild på en jävla bögjävel och lyssna på en jävla invandrarjävels röst. Jag hittar Sven Mohammed Pappa Mitsubishi och bor på Rosengård, invandrargettot i Malmö. Å andra sidan, just på grund av dessa nedskärningar så har ni kära tittare möjligheten att titta på massa dårsåpor här i SVT. Bland andra den världsberömda dårsåpan Gröna bollar i en korg, där massa svenska kändisar kastar givetvis gröna bollar i en korg. Och nu till nyheterna. Svenska akademins medlemmar blev precis paff när det visade sig att Stockholm var faktiskt grundad av grekiska kolonister år 25 000 före Kristus. Vi skulle egentligen ha haft med oss här i studion den greksvenskan eller den svensk-grekiskan journalisten Alexandra Panskanledo, men hon har blivit tyvärr avstängd av alla SVT-sändningar för att hon inte ville kasta gröna bollar i en korg i SVT:s nya dårsåpa Gröna bollar i en korg. Så vi går direkt till vår korrespondent i Aten, Lavrendis Skouliko Mermigotripas. Hej Lavrendis. Heja på alla östgårdarna och hej på dig Sven Mohammed. Enligt den världsberömda forskaren, författaren, fysikern och utgivaren Demosthenes Jakopoulos var Stockholm grundad av grekiska kolonister från Sparta år 25 000 före Kristus. Uppgifter finns i hans bok Jorden, grekernas planet. Och här kommer beviset. Stockholm är faktiskt en kombination av två grekiska ord. Stockos, som betyder spackel, och alme, som betyder saltvatten. Det låter jävligt intressant, Lavrendis, men är den personen trovärdig? Demosthenes Jakopoulos är Greklands trovärdigaste person. Han är programledare och har sitt eget tv-program i minst 30 tv-kanaler i Grekland. Oj då. Ja, då måste han vara säkert trovärdig. Ja, tack Lavrendis för din insats. Tack själv. Och så vädret. Vädret blir mest stabilt, det vill säga kallt och ruggigt. Men ta på dig dubbla tröjor så är det ju lugnt liksom. Robins med Robin Paulsson följer här i ettan. Kvällens gäster är journalisten Olle Palmlöf och den världsberömda regissören Jan Bananberg. Tack för mig och natt till natt.